Vinnarna kommer via e-mail helt enkelt. Och 9 av dem har tittarna röstat fram och den 10:e har en expertjury från varje land valt. De kommer läsa upp i en slumpvis vald ordning. Och man vet inte vilket som juryn valt och vilka ni har valt. Ja, låt oss nu hoppas att Sveriges flagga gömmer sig ett av kuverten. Ja, kom igen nu då. Kom igen! Det första bidraget som går till final på lördag är... Let's look. Let's wait. Det här är helt underbart! Kad dođe oktobar i kiše padaju.